Jag vet inte. Han bara, djup det här spelet alltså. Var en jävla runkhäst. Det är inte en jävla leprahäst. Så är det 29. Fredde är leader. Jävlar. Det finns legendary skin till Martini. Det är Masuko. Kan han inte gå? Fan, den hästen är dum i huvudet. Ja. Fan vad illa, jag hinner inte fram. Åh, den var dålig. Aj, vem fan är det som skjuter? Fan, Rige fick första killen. Va? Rige fick första killen. Jajamän. Med sitt plan. Nu är vi i olika lag också. Är ni på A eller? Ja. Mhm. Aj, aj, aj. Men alltså, jag hinner inte fram till en enda flaggjävel. Åh. Jag vet inte ens vad fan jag skulle göra. Ja, nu vet jag. Det är ju fan vad snipers som låg där borta. Det är som är med där. Vi är bakom A. Vi är borta vid en E. Vi är vid E också. Bakom A. Mm. Det vet jag inte. Nej, jag dog inte av Erik i alla fall. Nej, sen kommer en flame trooper till det. Längs natten. Jaha, nej, det är väl bara trupp och sniper och sitta och kampa. Snälla, låt mig dö. Det blir en sån här runda idag alltså. Ja. Ibland är du för bra. Ja. Det är världens sämsta jävla vapen. Ja. Har du tagit det eller? Nej. Nej. Nu har jag samlat ihop 900. Grejer. Man chansar på. Har du samlat upp 900 battlepacks? Nej, poäng. Sådär, två stycken på 300 meter. Jag försöker få den där jävla Masuko. Vart är han? Där. Kom igen nu. Gud. Aj. Sant, alltså vad dåligt. Så fick jag till Bromers då. Oh, där var Tank Huntern. Oof. God damn. Långt satan upp det grann och myser. Oh fuck. Någon som behöver ammo? Alltså, vilket härifrån går det inte att se någon. Vad fan är det som skjuter? Jag blir galen. Han ligger då uppe på berget där. Och sen en tank precis till höger om dig. Erik, liva mig så jag spränger den här jäveln. Jävlar, det är tankhunting. Akta dig Erik, han står där. Jävla vad snipers det är. Oh, snap! Oh. Det är Micke som ligger någonstans som myser. Nej, det är säkert. Ja, men jag, du, mig behöver ni inte vara oroliga för. Det är Fredrik vi ska vara rädda för. Fredrik vi ska vara rädda för. Vad i helvete vad de skjuter.
skita i. Försökte du återuppliva mig, Erik? Jag miss på allt. Ja, men han fick en kollega som hjälpte honom. Nej, fan Fred, du lyckas alltså. Nej. Oh, nu kommer jag dö. Stört. Fredrik? Ge fan i det. Jag såg ditt sikte på håll. Jag kan inte. Jag har en jävla F-buss som sitter 400 mil från dig. Och du kallar mig en kantare, Fredrik. Fy fan. Nej. Han är en kavallerist här på G. Jag missade ju varenda skott alltså. Men hur kan jag... Nu är det någon på E. Eller F. Där. Nej. Jo, där. Men för fan. Måge på en snopp som profil. Är det Henke det där? Jag vet inte. Mackan. Någon fick en träff i alla fall. På sig. Ooh, vilken jävla lotto. Nej. Där kom den. Det är titta. En det är det som springer mycket på berget. Ja. Alltså vad fan är du? Jag kan inte ens spotta dit bort. Yes, träffade dig. Det var Mackan. På... Vad säger man? Det går inte att spotta dem därifrån. Det är precis jävla becksvart åt det där hållet alltså. Där bort ligger Fredrik. Du ser där det brinner. På F. Ja, där någonstans. Det går som sagt inte att spotta. Jag trodde det var Fredrik, men det var inte det. Nej fan, natt i natt. Natt i natt. Ha det. God natt, Granis. Nej, vad fan! Jävla svin. Fy fan, vad svin. Oj, oj, oj. Det är väldigt snygg. Jävla. Det är din arsle. Ja, för fan. Ja, vet du. Som jag siktar på dig. Mm-hmm. Jag började på E. Vi hade ju tagit den flaggan. Snoppen jag tog den med sprutan. Nej. Jo. Ja, vad ja, det var fan. Fan var det där? Ja, fekt av mig, förlåt. Nej, det är inte fekt. Fekt var ju kungligt, ja. Fan, peta av med sprutan och bara... Ja, Macke, nu vet du vad som händer när man försöker snipera mig, ja. Mm. I will find you and I will kill you. Ja. Nu kommer jag vara rädd för dig resten av året. Nu kommer jag vara rädd för dig resten av året. Mm. We'll kill you. Jag tror att det inte är så många dagar kvar. Tänk att säga. Nej, nu kommer tanken också. Där. Nej! Var är ni alltså? Åh, jag fick han nästan med sprutan han också. Vidrig. Mm. Att det. Han måste känna sig lite halvkast dock. Oh, nej! Micke? Henke, vad fan? Är du här också? Vad gör du där uppe?
Jag vet inte. Det är skitdåligt. Jaha, nähä. Vilka ögon är det för en sniper? Ser inte en jävel någonstans alltså. Det är den som springer längs berget. Det vet jag inte. Det var Rige i alla fall. Ja, det var han. Jag tror du... Jag skulle passa mig för tanken här. Det ser ju 20 personer på berget. Det har blivit såhär Sniper Paradise igen. Aj! Ja. Ass. Four. Nej, vem var jag träffade? Erik, jag fick tillbaka. Fick jag dig förut? Är det någon som har buler eller? Var det dig jag tog min mackan? Nej. Mm. Jag vet inte om jag skjuter på sniper vad för del. Det är ingen här, ni har för fan ett helt lag uppe med snipers. Vart då? Yes, Erik. Varför det? Varför det? Mm. Nej, fan. Ska du skjuta från fortet eller? Nej. Där såg jag någon. Ja. Nej, det är en lampa där borta. Den ska jag skjuta på. Alltså. Fuck. Jag ser det ligger för fan två personer. Det är ruskigt dåligt. Jag behöver buler. Nej, det är en annan eller? Dog du av någon annan? Mackan eller? Nej, jag är inte död. Vilka är mitt lag då? Klöjför? Helvete. Rige, vad är vart ni då? Det är du och... Jag dör ju hela tiden. Jag hinner för fan inte göra någonting. Nej. Där uppe en sniper. Nej, det var lika bra. Fan, jag hade ingen kul där kvar. Jag vet fan vart de är någonstans. Nej, men så där, jag har varit översprungen av en häst. Mm. Han ser en där borta på B. Nu träffar jag någon. Jag träffar någon på löpet här. Oj, oj, oj! Där träffar jag en i löpet också. Jag sköt ett skott från noll, träffar en kille på D. Bra där. Jävla massa, vad fan är det alltså? Där ser jag en som springer med det. Hallå? Är ni på det? Tåse? Nej. Vad är det då? Jag är bakom G. G bakom G? Ja. Jävlar ska jag ta det. Space. Vad fan? Det är ju folk från... oss som är uppe på. Jävla skit. Vart är ni någonstans? Är det VG alltså? Är ni grabbar? Jag försöker. Är ni på G eller? Va? Vad säger G? Du Tosse? Det är ingen av er som har en så här OBD-mätare för bilar. Nej. Ja, det var någon som var lite bättre än mig. På stranden mellan... Felkodsläsare? Ja, precis. Så OBD. Jag har till UFO, jag har till Volvo. Prata svenska så vi förstår. Ja. Jag förstod. Ja, men vad fan? Åh, vad roligt. Är det... Men det beror på... Men du har ju Volkswagen, eller hur? Ja, det här är det är Annas bil. Det är en Kia. Jag vet inte om det funkar på den interfacen, jag har ingen aning. Jag har till Volvo. Det är lite olika.
Ja, det är olika, vad heter utgångar eller vad man ska säga. Ja, precis. Ja, det är hennes motorlampa har tänds, men det, den är bara gul, så jag tror att det är avgasreningen. Men jag vill gärna veta, men det är tråkigt att lämna in, betala fan flera tusen bara för att det faller ett partikelfilter som behöver renas ur eller något. Ja, det kostar ju 1000 spänn och felsatt. Ja, det kostar fan mer. Det tar typ, jag tror de tar två. Två? Ja. Mm. Eller kan få låna eller Volvo, jag vet inte vilka, kolla vilka som passar. Nej, jag hör inte ljud vad du säger. Och där, vilken ja. Jävla lilla. Ja, jag kan ju kolla. Jag vet inte, det... Jag vet att Mackan var i den här reten för en stund sen också. Ända på det här berget här är. Men jag skulle inte ligga på berget. Vilken jävla lilla ö. Marcus. Är jag rätt överhuvudtaget? Ja. Är du mitt lag? Ja. Nej. Nu ska jag sparka ut den här. Han det står inte en jävel på den här ön. Jag kan byta till en skål sen. Håller på med är det Volvo original, Mackan, eller? Va? Är det Volvo original, eller? Ja, eller jag köpte inte Biltema. Ser inte en käft. Ja, men då är den så här OBD2 eller? Är det en sån jävel? Nej, men jag hade inte min Volvo att köra in den och kolla fel på. Jag tror fan att det är en universal, alltså. Undrar om inte den kan funka då, alltså. Jag kan leta upp den för att låna. Ja, borde ju kunna testa den i alla fall. Jag kan för det ta med den imorgon. Ja. Mot flaggan. För det kan fan vara samma. Ja. Det är bara jag tog in den i bilen, sen så googlade jag felkoden bara, sen så stod det bara. Ja, precis. Man behöver bara hitta alltså kodregistret någonstans. Ja, det finns på nätet. Ja, precis. Nej. Jag köpte en sån här jävel på nät en gång som man skulle koppla in i datorn och skit, men den var så jävla krånglig alltså. Ja, okej. Det här är väl smidigt faktiskt. Ja. Jag vet inte. Ja, vi kan ju prova i alla fall. Kan vara värt ett försök. Det verkar som att det svider. Jag sniper i alla fall. Ja, vilket lag är du med i då? Mackan är med oss. Jag ska bara dö så ska jag ploppa in den i våran skål. Och det kan du ju göra ändå. Vad fan! Drägg. Hoppa in den. Den här gången, fy fan! Jag tänkte skjuta dig först med pistol och sen bara, nej fan, han ser mig inte. Ja, det byter till igen. Nej. Åh. Ja, vad roligt. Nej, det är virigt. Ja. Kasta ut den här Montsor, vet du, mascarpone. Jag kickar den. Mascarpone. Mm. Jävla... Fan, det här är inte bra. Nu är det dåligt. Men alltså... Psykiskt dåligt. Allt är... Den där jävels fel. Du skulle få, Micke. Mm, du vet vart jag är. Är du kvar där uppe? Mm. Jag ska komma och ta det. Skit i allt. Skiter i. Freddet av den här snipern där borta. Alltså jag kan inte träffa dit bort. Nu får man vara med. Vad kul. De är ju bortom A. Ja, den där gjorde ont. Ta dem där nu för fan. Åh, det är sjukt. Jävlar. Ja. Långt bort. Vad fan? Nu blir det dimma så nu kommer man inte se ett skit. Ska vi ta smaka på bly? Mm.
Ah, här kommer Tossa också. Nej. Ah, ja, det är större chans att få någon med spruta. Igen. Du kan glömma den. Vart är du då? Kommer du ska ta mig eller? Jag står och väntar på dig. Var står du? Jag är kvar på E. Så. Ljug inte nu. Jag är kvar på E. Nu går jag till F. Jag är på F. Ni håller ju på att ta det. Det är en massa folk mot B här nu. Dammit. Vart fan är de? Men vad fan, varför spånar jag på den här skitbåten lite som skjuter på den jävla dreadnought? Erik, du har en livlåda till övers. Ska vi ta objektiv boobs eller? Om jag har fullt, vadå? Ja då. Åh, oh, vilken jävla träff! Fan vad jag kastar bra, men den är döda nu. Åh! Oh. Aj, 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 aj. Vart är ni nu då? Men brinn ihjäl då. Nej. Nej. Jag matar rakt på, det hände ingenting. Ja då. De har ju nerfat hela spelet. Oh, jäklar vad folk det var där. Dra åt helvete. Men häst också. Ja. Vad är det? Jag är på killing spree. Hur är det då, Pauser? Hur går det för dig? Låter det igen? Nej, det är omöjligt. Där var Erik i alla fall. Fredde, de är där. Inte skulle du. Ja. Hej då. Nu kör vi. Så let's go. Nu vet jag vart de är. Ja, Mackan. Igen. Mackan, vart är du någonstans? Nu då? Vart spånar du? Jag får spåna på B, såklart. Närmast dig. Ja, just det. Ni har ju den. Spring dit, vet jag. Ja, jag är där. Spring till B, spring till B. Är ni demo? Det är en rakt fram till vänster. Helvete. Nej! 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 Fan! Fitta! Oj, oj, oj. Hur fan kunde jag missa? Det där var svettigt. Det där var svettigt. Ja, aj, aj, aj.
Usch, jag får inte hjärta nu när vi ses. Ja, vi kommer att prova det igen. Fan! Förbannade jävla. Nu tar de i er ju. Nej, det ska de fan inte göra. Jag vet inte. Där såg jag jättemycket folk i alla fall. Här är de. Är det mackan jag skjuter på nu eller? Ja, jag fick han i alla fall. Hej Fredrik. Hej Fredrik. Jag fick ta det på andra skottet i alla fall. Nej, den där jäveln har tagit mig. Han ligger på andra sidan över här. Båten är sänkt i alla fall. Ja, han är där på andra sidan. Det är så jävla... 50-50 alltså, det är alltid lika kul. Nej, alltså jag skjuter på honom. Fem gånger han tagit mig nu. Han ligger, får ligga kvar varje gång. Nej, du dog ju direkt. Det var han som tog dig nu. Han, jag menar hela tiden. Mm. Nej, det var inte så jag menar. Jag bara menar att jag menar han. Fast jag letar ju främst efter mackan. Mackan, var är du? Nej, yes. Är inte du som är support här på C då? Nej. Han heter Montana. Fan! Ja, visst fan vilken loss. Måste man sämta då? Mamma min. Fan också. Man kan två gånger bajonett, en gång spruta. Nej. Jo. Det är skillnad. Bajonetten var ju dock bara tur. Tosse, han fick smaka på tanken där. Jo, den ena bajonetten var tur. Den sista? Mhm. Jag försökte svinga i exakt. Det dog samtidigt. Hur kändes det Tossa med tankevär? Va? Hur kändes tankeväret att få igenom kroppen? Flyter. Fan. Jag skulle flytta på mig sådär. Vad dum i huvudet är. Jag hittade er till slut. Det var mest jag blivit mig själv. Ha ha ha.